kan vi sitta upp hela natten. Nu tänker jag gå hem. Gör som du vill. Ja, då går jag väl då. Hej, hej. Hon är här! Vem då? Morran. Hon är här utanför dörren. Vem då? Morran. Nå, kom allihopa. Där är hon. Hörni morra. Vi skulle vara väldigt glada om du gick hem. Mina rosor fryser. Vårt liv, mammas rosor. Var nu snäll och gå innan jag räknar till 10. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Kom inte tillbaka. Då slår jag dig med stekarna på huvudet. Nå, nu går vi in och sätter oss igen. Ja. Jag kommer tillbaka! Den kommer i vår brutta här. Ja visst, det är nog min troll är där. Med sammetsnos och liten svans. Det bästa troll som någonsin fanns. Det är ju Moomin. Det är ju Moomin. Pa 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 ma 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 ma